Hej. Helena Lindahl, riksdagsledamot för Centerpartiet, besöker partiets kansli i Umeå. Efter TV4-nyheternas inslag om oroliga skogsägare i fjällvärlden som inte får avverka sin skog och som därför har stämt staten, är hon starkt kritisk mot regeringen. Vill staten att mark ska sättas av, så måste också staten betala för det. Och det tragiska är ju också att regeringen har en sån kompakt tystnad till det här och säger ingenting. Landsbygdsminister Sven-Erik Bucht vill inte kommentera konflikten mellan staten och skogsägarna eftersom det pågår en rättsprocess. Samtidigt jäser det bland skogsägarna. Helena Lindahls inlägg på Facebook har visats över 45 000 gånger och delats av över 1000 personer. Det är ju rena rama kommunistfasonerna. Bakgrunden kring den fjällnära skogen sträcker sig tillbaka till 1700-talet då samer brukade marken. Staten sålde sen skogsmark till bönder för att fler skulle bosätta sig i området. Dagens konflikt handlar om att spänningarna ökat mellan naturintressena, industrin och skogsägarna. Och den otydliga lagstiftningen behöver ses över, menar forskare. Det finns stora brister i lagstiftningen, och det som har hänt är att det förändras från en produktionsinriktad skogsvårdslagstiftning vi haft från början, som nu ställs det helt nya miljökrav, och då är den här lagstiftningen inte uppdaterad och det finns brister i den.